Italiensk husman skulle man kunna tro, men det är det inte. Det är en blandning mellan amerikansk och italiensk husman. Rött i glaset, kyckling på tallriken. Nu kör vi chicken marsala. Välkommen till. Kyckling med marsala-sås. Kan man översätta så lite till svenska? Marsala, jag tror att det här vinet görs på Sicilien. Men det är i alla fall det vi ska göra. Chicken marsala. Amerikansk, italiensk kombo tror jag. Det är ingen ren italiensk rätt. Och det är ingen ren amerikansk rätt. Det är någon blandning däremellan. Det är det vi ska laga idag. Skål! Såg ut som en riktig kunnare där. Nej. Åh, fy fan vad gott. Det var bra. Det var bra snack. Och jag använde mig av majskyckling. Fina filéer. De här kan man dela på om man tycker att typ en är för stor åt båda hållen. Men jag vill ha dem portionsvis när jag serverar så ni kommer se hur det ser ut. Och den andra delen i det här, det är de här fina champinjonerna. Enkelt. Sjukt enkelt. Men riktigt jävla gott. Så jag tänker, jag ställer mig nu. Och sen så börjar jag skära upp det som ska uppskäras. Skäras upp. Ni har inte sett så mycket av den här uppskärningen. Så jag tänker att ni får se lite mer på den här videon. Varm panna. Nu tänkte jag att vi skulle fräsa på kycklingen här. Få lite fin färg på den. Här kan man om man vill typ kanske doppa den i lite mjöl för att skynda på den här processen. Men det gör inte jag, utan vi tar den och saltar och pepprar varefter. Ja, men den är inte höjdrädd. Det är en fågel. Han är van med höga höjder. Kom upp så här i livet, den lilla pippifågeln. Någon vet inte, kan man flyga höns? Underbart ljud. Ja, tycker det räcker. Nu lyfter vi upp dem här. Jag tror jag med en smörklick i handen som den smöriga killen. Nej, det är, fan vad det handlar om mig hela tiden. Nu i pannan har vi ju jättemycket goda smaker. Ska jag hjälpa dig att titta? Mm. Titta här. Här har ju, det samlas, nu har jag lagt in lite smör. Men det här i botten, det är liksom, det vill man ha med nu. Det är där. Det sätter. Det är inget konstigt. Alltså. Ja, vi drar ner den där. Sen svampen. Ja, det är helt riktigt. Jag har plockat det här i skogen. Självklart. Jag är ju hundägare. Man är ute och rör på sig. Vilket är svårt att tro när man ser mig. Men ja. In med den där. Schalottenlök och vitlök. Riven vitlök, va? Riven vitlök. Mm, otroligt sött vin. Trevligt. Bra i tiramisu och kyckling marsala. Snåla inte på vinen, för det är det som sätter karaktär. Varför är jag aggressiv för i min visning? Jag tog ungefär så här mycket. Jag ser till den mörkflaskan. Perfekt, nu får jag reducera lite. Nu har vi reducerat ner den här det marsala vinet. Det här skulle jag undra vad det heter, alltså den italienska, hur man uttalar marsala. Ni vet mig att det är ett språk. Men nu har jag i alla fall reducerat ner. Då tänkte jag att jag går in med min en del av den mascarponen. Vill ni se lite hur det ser ut här när jag går ner? Då har jag alltså till hälften att reducera ner här. Och jag kan göra så här bara för att ni ska få. Här kan jag, nej, men nej. Du kan få många här.
jävlar, alltså. Oj, oj, oj. Så gott, visst är det bara där. Sen, nu har den reducerat ner. Men det här vill, den här smaken vill man ju behålla. Så därför vill jag inte blanda ut allt för mycket. Men jag tar, eftersom jag har den här mascarponen, då tycker jag att vi använder en del av den. Och sen så är det väl här, är det här mindre fett än i grädden, det är det säkert, va? Det är jäkligt gott. Ja, och det tillför ju en jävligt fräsch syra som tror jag kommer passa väldigt bra till den här sötman. Men vad får jag alltid ifrån mascarpone? Ja, ja. Vi gör så där. Jag tror att vi tar lite till. Så, då kör vi ner den här. Fan, vi skulle ha lite buljong, men det kan ta samtidigt. Kycklingbuljong. Så får det här nu koka ihop. Det blir strax tillbaks, men innan. Exakt. En skål. Fan, ni känner mig i det här laget. Nu är det här klart egentligen. Det behövs två grejer. En liten skvätt soja, sältan och umami. Och sen så tycker jag att färgen blir lite roligare när man får den här lite mer mörkare färgen än den ljusa. Det här är ju en smaksak. Gillar man ljust så är det okej. Men jag vill att den ska vara lite mer åt det här hållet som det blir nu. Vill du filma här? Vad tittar du på, älskling? Men släpp cyklisten i de där tajta brallorna. Nu får du ge det för fan, älskling. Kom igen. Här. Du är helt hopp. Ja, så här. Vi ser ungefär. Den där var ju den förra, liksom. Nu vill jag ha lite mer åt det här hållet. Så här. Och redan nu börjar det så här gå ihop sig och så där. Nu har ju kycklingen, eller nu plockar tillbaka kycklingen, så får den gå klart nu i den här såsen, den själva marsala-såsen. Varmt, men vi... Har du haft den där på varmhållningen? Ja, jag har kört den på lite så här bara för att skynda på processen. Då det här är typ som live, du ska ha betalt och sådana saker. Därför så har jag hållit den varm för att få en, göra klart kycklingen lite snabbare än vad den normalt skulle ta. Det gäller att vara effektiv, och det är jag. Så nu får det här stå ungefär i så lång tid det tar att koka upp pastan. Så, pastavattnet är på gång. Då tänkte jag att vi skulle göra de här spinaten. Och olja, vitlök, rejäl klick, Oj! Fan, det känns nästan som att jag har en tid att passa. Men det har jag inte. Och ni vet det med spinat. Det är ju sån svamp. Det blir ju väldigt, väldigt lite av det hela. Så jag har den här ungefär. Den räcker. Den kommer jag bara vända ner här. Oj, så. Nu ser det ju väldigt mycket ut. Just nu. Men det kommer inte bli så mycket. Men det är klart. Salt. Då är er fråga, har du saltat pastavatten, Julius? Ja. Ordentligt. Som en kallsup i Medelhavet. Den klassiska. Skål på det. Nu monterar vi ihop spinaten med pastan. Vi är redo för att provsmaka den här fantastiska rätten. Det doftar italienskt, amerikanskt i hela huset. Det är det som grannarna knackar på och undrar. Hello sir, prego, buongiorno och hela den biten. Och det är rätt, för det är italienskt och amerikanskt idag. Och vi är klara. Glas vin, skål. Mm, säger du, vad mysigt. Idag har vi en speciell provsmakare med oss i köket. Vad helvete att få hit henne. Hon är släkt med Malin Bajard, skulle man kunna säga. Direkt från stallet. Emma, kom in i bild. Hejsan. Hej, det var stelt och fint. Tyst. Ja, okej. Ja, du. Ja. Kyckling, favoriträtt ju. Du gillar ju kyckling. Ja, faktiskt. Nu har du känt ofta när du kom hit. Ja, från, direkt från stallet. Så när du kom in, du bara, pappa, du har gjort det igen. Du är så bra i köket, var de första orden du sa. Jag sa att det luktar gott, det var det jag sa. Ja, fast jag tolkar det på ett helt annat sätt. Jag tycker att det är det bästa man kan göra. Okej, hur som helst. Det här är kyckling. Italienskt, amerikansk vis. Marsala vin, den är söt, kryddig, den är god. Mumma. Vad är det? Pasta. Bra. Tänk om du svarar fel på den. Ja, det tycker du? Bra. Är du nöjd? Ja. Bra. Grazie. Vad säger du då?
Prego. Prego. Ja, så. Tack. Kycklingfilé. Det är så här har vi kört hela. Ja. Här skulle man kunna dela på dem om man vill göra lite. Men jag tycker jag vill ha en hel sån här över. Inga som... små bitar här. Nej, här är inga sosseportioner som vi skulle ha sagt. Emma, när du blir vuxen, ska du rösta på såsarna? Nej. Bra, bra snack, rätt svar. Så lägger vi lite av den här goda såsen över. Så här. Fan. Det blir som en liten lätt champignonsmekning skulle man kunna säga. Så. Emma, om inte det här är kärlek, vad är det då? Så skulle vi att du tar lite av gräslöken. Så. Och sen lite på toppen. Titta, vi är klara. Så. Då tar vi en liten kyckling. Man får, det är tråkigt nu att man förstör lite den här hela härligheten. Men nu blir det så. Det här, vad gör man egentligen? Ska man ha typ, oj vad det gris. Ska man ha typ en sked då? Italienarna vill ju ha pastan hel, men... Den var bra. Bara bra? Mer än bra. Det var det sista gången du får vara med i kanalen. Du ska ju bara säga buongiorno, bravissimo, bästa pasta i stad. Okay. Den var jävligt god. Bra, bättre snack, bättre snack. Jag måste kolla om den bara är bra eller om den är jävligt bra. Jag är intresserad av min pasta med spinat och vitlök. Jag tar en riktig jävla portion. Vilken smak är det bara. Väldigt gott. Oj. Är du en säl? Är du en säl? Ja, så är det som en säl. Ja, jag sa det. Ja. Vad bra. Jävla bra med. Den här är sjuk. Alltså det här är, jag förstår alla, många pratar om det, för det är jättegott. Vi har hållit en keep it simple som man kallar. De flesta där ute som gillar den här min soltorkade tomater kycklingen är just för att soltorkade tomater ska jag säga, att det är väldigt mycket smak. Du gjorde det. Ja. Ja, och vi gjorde kommer en kyckling gjorde med soltorkade tomater. Och i den här rätten skulle man faktiskt kunna ta den kanske lite högre upp genom att blanda in. Ja. Ja, men ni vill inte göra det för att det är ju det jag gjorde på förra. Men det ska man kunna göra. Soltorkade tomater en nivå till. Men nu är det sjukt bra. Ja. Och vet du vad vi gör nu? Nu går ni och kollar på, vad är det? Let's Dance? Nej, det är på lördagen i Let's Dance. Okay. Nu är det Ta masken. Ja, Masked Singer. I love Masked Singer. Vem fan kan det vara? Är det Ulf Brum? Nej, det kan det inte vara. Det kan vara... Malin Bayard, har hon varit med eller? Nej, då är det hon. Ikväll är Malin Bayard som åker dit. Skål på er och tack för en trevlig fredag. Emma, vi har ju lite fler tallrikar. Mamma ska äta, jag ska äta, du ska äta. Så lägger vi upp och så tar vi fredag. Får vi säga hej då till våra tittare. Hej då! Bra snack! Hejdå.